Enligt FN-organet IAEA var Sverige det land som hade flest oplanerade stopp i hela världen år 2009. Och det beror enligt kärnkraftsbolagen själva på att man satsat så mycket. Det har inte gjorts de här stora moderniserarna vid de positiva är någonstans. Och det fanns inget fasit. Och fasit, det hade inte heller de som nu bygger om kärnkraftsverken. Den här mannen jobbar för en av underleverantörerna. Han vågar inte framträda offentligt för han är rädd att bli av med jobbet. Jag har förstått att kärnkraftsbolagen ser Sverige som ett land där man kan testa saker. Att det finns möjligheter att göra saker här som man inte kan göra någon annanstans. Att det finns få politiska eller opinionsmässiga begränsningar. Så därför testar kärnkraftsindustrin hur långt man kan komma och ser hur det går. Och då det är svårt att få tag på kompetent arbetskraft har jobbet blivit en mardröm. Jobbet är till och med svårare än att bygga nytt. Det är svårt att förstå de gamla dokumenten, om de ens existerar. Och när de gör det ser de ofta i så dåligt skick att de inte kan läsas.